Hej igen, vi befinner oss i byn Čekmin i Serbien, Jugoslavien. På semesterbesök. Nu hoppas jag, vad var det som hänger? Det var vatten, just det. Utanför den lokala byaffären. Det finns ju 3 stycken här numera. Den här ligger precis nedanför våran tomt. Så här ser huvudvägen ut här. Och den byaffär, vi ser det är den som finns rakt fram i mitten. Nu kommer 2 cyklister, en liten grabb och hans mamma förmodligen, så kommer cyklarna här upp för backen. Här inne i våran byaffär, precis bredvid vår tomt, så är farbror Wolle och Dragan och Felix. Och ska handla någonting, jag har köpt lite läsk och Felix har upp 2 glassar. Vi gör ett svep nedanför, om man ser den lokala, vad ska man säga, är det flod eller by? Å blir det närmast. Just den här bänken som syns här framför, det är, här brukar gubbarna och killarna, numera säger de att det är mest unga, de unga killarna, 30-40 år, som sitter här och skvallrar och snackar goja. Och utbyta tankar och idéer på kvällar och sena nätter här. Just nu är det nästan mitt på dagen, så att de flesta är väl hemma eller håller på med jordbruket. Här är uppfarten till våran tomt. Och det var, här är muren som Dragan beställde förra. Om man, han och morsan var här. Det var fint gjort. Vi går in i affären med Felix och... Ja! Snäj! Ska du sitta? Stano ti kažem, brate. Nemoj da me snimaš, nemoj. Za utramotu da me gledaju. Ništa nema da budeš tramot. Nije. Lepo kao, lepo prodavnice, sviđa mi se. Neće, pokažemo to na inspekciju. Papa, ne prekim se rovke da. Što ne staviš mali, ja sam vidio u gratam u Stokholmu, stavili su 10 kompjuteri i pustiš na internet i pustiš pare i imaš 5 minuta da čitaš mail ili da... Znam, imam onaj... Dobro sam Niki snašao da to sredi. Naši su malečki mogu da koristiš. Dojdeš večerat kad se skupe ovako, da ih slikaš, to se pije isto, radi. Vidi se sve gore na više tu plota, vidi se sve više plota. Samo da snimeš, da dođeš i da snimaš. Ser du vilken moppe, Felix? Visst kör han fort? Jag tog han vägen där borta. Oj. Det gick fort. Kan jag inte ha en kocka? Jo, du kan ta en kocka. Det finns i påsen där. Ja, köpte du en sån där också? Skulle testa sån. Nej, det var farbror Wolle som köpte den. Han ska ha den. Men dina kakor ligger i andra påsen. Ja, den kan du få sen när vi äter. Men inte nu, Felix. Nej, inte sådär. Du kommer bara förstöra den. Lägg in den så inte den blir förstörd. Den torkar. Nej, lägg in den i plastpåsen. Nej, det var du som öppnade den, ja. Eller hur? Ska du ha dina kakor?
Ja, den är på hela tiden. Rikta den bara mot det du ska fota. Den är på. Du behöver inte trycka på någon knapp. Du ser där, va? Ja, jag ska. Dra dina kakor då. Tappa inte kameran bara. Jag vill fota dig, pappa. Vilket håll? Så. Så trycker du på den. Den. Ja.